Då så. Då ska vi se här. 16 juli var det senaste programmet jag gjorde. 18 juli har jag fått ner ganska mycket ny information. Vi börjar med den här CGI, misstänker jag såklart. För den ser väldigt, väldigt fake ut. Men ni kan gärna kolla och avgöra själva. Varsågoda. Som ni vet så stannar min data till ibland. Jag har jätteproblem med det där just nu. Så jag flyttar fram lite här så att ni kan se. Jag tycker att de har gjort det jävligt bra. Jag tror att vi kommer se planeterna så här alldeles strax. Men jag tror inte att det här är på riktigt. Jag skulle önska att det var det och att allt det här var sant, såklart. De påstår att det är sanning. Det är till och med spelat utomhus. Jag har svårt att tycka det i alla fall. Men så där kommer det se ut i framtiden. En kompis till mig i Uruguay, Ciro, tog den här bilden. Och jag var snabb genom att filtrera den och leka lite med bilden. Jag såg direkt att det var någonting annat också i bilden. Först såg jag att det var en till här. Sen tyckte jag att jag såg någon som, ja, som jag ser nu, även nu, att det är mörka objekt här. Så vad jag gjorde var att jag lekte lite med färgerna. Och fick ut det här. Tydligt objekt här. Ni ser att det här objektet, men sen är det att det är någonting som dimper in antingen bakom här. Sen ser man de där grejerna där. Och vi ska komma till det. Mycket intressanta grejer som håller på att hända just nu. Här har vi i Cley Hill Warminister. Wow, det märker bara igen. Men alltså, här är den då i rörelse skulle jag tycka att den är. Sen har vi just det här som vi har sett tidigare också. Där vi pratade om att himlen var halv. Att den delades, att det var mörkt på den här sidan och ljus på andra sidan. Och mer sånt har vi sett såklart. Vi tar och kollar på en till bild från Cley Hill. Vi har även en filminspelning. Så här ser den ut från sidan. Men vi har även en liten video här. Jag har inte hunnit fixa här. Det var ju tråkigt. Där ska det vara någon. Så. Och där kan man se då bilder från luften. Från en drön. Ni kan se sidan där. Hidden Knowledge TV. Och så här ser det ut då i Warminister i England. Och det är väldigt, väldigt nära de andra crop circles som vi har sett då i England. Det måste vara ett ställe som är energifyllt av något slag. Som har antingen många kristaller i jorden. Eller att det är någonting speciellt där. Men ni kan se tydligt här att det här är inte man-made. Det är det som är så skumt. Att det inte är människor som har gått runt här med plattor. Och liksom sett till att verkligen få till det där. Kolla på hur strukturen är. Så man kan få den att funka. Kolla här, det är liksom, de måste verkligen, om det är man-made så måste de vara, det här tar ju flera dagar att göra. Det kan man inte bara göra på en natt utan att ingen märker liksom. Okej, nu ska ni få höra på lite äcklig nyhet såklart. Jag har tagit fram lite mer grejer. Men det här företaget, ett amerikanskt biotechnology company som jobbar då med att ändra och förbättra smaker, vissa smaker och lukter i maten. Okej? Men de har använt sig av, och de står för det, på 70-talet så har de till och med använt sig av celler som kommer från välmående, selektiva, alltså de har valt ut de aborterade fetus. Och det här gör de än idag. Och det här säljs till stora företag som, det är de som sätter i alla liksom, ja, i sin mat.
då har vi alltså aborter som gör att själva cellerna från aborten som kallas HEK293 enhance the flavor, okej, okay? Taste based, okej, okay? De säger ju självklart att det inte är med, det finns med några riktiga människoceller i maten, att de framställer bara smakerna som de sen tillägger på det här. Men det betyder också att det är därför många av människor som äter mycket GMO håller på att deformeras och blir extremt sjuka, och alla typer av diabetes och liksom fetma som börjar komma upp. Väldigt likt om det, som det vi har sett i USA. Och det här är alla de produkterna som har funnits i maten i USA och i Sydamerika sedan, ja, 50-talet. Och man har sett deformationerna, och vi ser ju... Och Europa och Sverige har inte varit så öppet för det här. Men nu är det ju all mat. Exempelvis då i alla choklader vi äter och kaffe och grejer. Och titta här nu, Kit Kat liksom. Jag har ju även Pepsico, kör ju samma. Det är samma... Jaha, fått upp den lite grann så här då. Det är också produkter som vi känner till, Lays. Jag menar, det är produkter som vi köper i min butik till exempel. Där säljer jag en massa av de här produkterna. Agua, Pepsi, Doyle, Lipton. Ni ser ju, alla de här innehåller just det här. Ni kan ju researcha själva. Slipper ni ta mitt ord bara. Så där heter det. Och allt det här är patenterat såklart. Så för att deformera oss. Ja, ni får göra egen research. Live meteors har det varit mycket aktivitet i dagarna. Vi kan se här. Varför jag tar bort ljudet? Jo, det är ju för att jag inte vill ha copyright problem. De har tagit bort. Ska se om jag har fastnat här nu. Vad tråkigt. Oh, jag upplever massa störningar hela tiden. Sätter på från början. Okej, okay, tar och fortsätter. Tar och kollar vidare här på Live Meteors. Så vi har videon där, där har vi den. Och då ser vi att det här är den frekvensen som tas upp från Washington på ett ställe där. Det är någonstans mellan 55 och 240 hertz. Eller 4100 hertz. Säger säkert annorlunda, men vad ni kan se här, det är att det här vi mäter, men just nu på den, vid den tidpunkten när jag spelade in allt det här, den 19 menar jag, så var det en annan frekvens som slog jättehårt, två andra som slog högre än vad den som vi brukar titta på vanligtvis är där någonstans. Och det kan man se här att det är en jätteobjekt som tippar verkligen över här. Ni kan se hur rött det blir. Sen är det pang, kolla, det är jättehöga värden. Knappt att den här mätaren, nollmätaren liksom räcker till. Så det är superexplosioner som egentligen tas upp. Men vi får inte höra dem, men vi ser dem. Mycket intressant. Det är saker som händer just nu. Ska vi se här. Tog jag bort den sidan, det var ju smart. All right, vi tar och fortsätter. Vi hade lite GMO-snack och lite live meteors. Jo då, i mars så har ett par som håller på lekte med sin Mars Google. Ni får ta och lyssna här. Right now, what's going on the Mars? You can see the URL here. The total URL is, you can also see the URL. So let's go into that. So, see, live right now, I'm zooming in, what is this, right now, please check it, what's going on the Mars right now, so, you can see it right now, det här är jätteintressant då, för han har ju verkligen zoomat in där. Ni såg ju på Google Map eller Mars,
sen här blir det en liten stopp där då. Men kolla nu, när han zoomar in ännu mer så ser man verkligen att det är en power plant. Att det här är då solar power. Och det här är säkert någon fabrik eller de uthåller på. Ni kan se här också hur energi, säkert att allting omvandlas. Om ni ser trådarna. Allting omvandlas här. Och sen skapas det för att sen spridas vidare till de vita husen där. Ser ni? Där det pågår säkert. Det är lite total recall varning på det här alltså. Intressant som bara den. Wow, kolla. Och det här är strukturer då som ska finnas på Mars. Och om man har lyssnat på Corey, vad heter han då? Corey Good, som påstår då att han har själv varit på Mars. Så ja, låter det inte otroligt. Randy Quaid gick ut för x antal år sedan nu tror jag det är. Och snackade om The Star Wackers. Och nu i dagarna så vart ju han i Linkin Park dödad. Han i Sun, vad heter de nu? Soundgarden vart ju mördad för några månader sedan. Prince har blivit mördad. Det är mycket. George Michael har blivit mördad. Och det kan vara så att pedohärvan som är, alltså som sträcker sig över hela världen och liksom, vi har pratat om det här förut. Det kan vara så att de här artisterna var redo att prata ut om det. Men då kan, nu när man lyssnar på Randy, därför ska vi lyssna på honom, så låter han ju, så förstår vi hans den här stressen han har på sig. Och jag har ju följt och kollat hur det har gått för honom nu, för det här är några år sedan. Och det har bara fortsatt. De har liksom nästan ruinerat den här personen. Så att det verkar som att The Star Wackers at large. Vi kollar. ...of criminal activities perpetrated by a small network of individuals who are out to destroy us personally, professionally, and financially. This network of individuals is manipulating the banking system and the criminal justice system for the purposes of sabotaging our credit and our credibility. Up until a year ago, Abby and I had never had any run-in with the law whatsoever. We are not criminals, nor are we fugitives from justice, nor are we crazy. We are simply artists and filmmakers who are being racketeered on. We believe there are to be a malignant tumor of star whackers in Hollywood. How many people do you know personally who have died suddenly and mysteriously in the past 5 years? I have personally known 8 actors, all of whom... Han pratade om Heath Ledger. Vi hade ju Heath Ledger, att Lohan pratade om att Heath Ledger skulle också gå ut och prata om pedoskandalen och allting som pågår i Hollywood. Så det är inte en liksom... Jag blir inte förvånad att det finns Star Wackers. Och jag satt och kollade på en annan snubbe som var en gammal militär som liksom har en sida som också tror på det här. Och han har knutit massa kontakter om att ja, det finns ett gäng inom Mossad och bla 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 som håller på med det här. Ni får kolla in på det här. Gör er egen research. Sam Hoffman. Montana Skywatchers. Boom. Vad säger vi? Mm. Sharon har delat med det här. Kan det vara Isatum med måne? Bam. Den rosa planeten. Som gör att hela vår himmel blir rosa på kvällen. Det här är från Marvin. Elohim Messenger. And what he sees in the skies is amazing. And we're gonna show something. I'm grateful that you're sending me all these pictures, bro. The video. I'm gonna get to it. Vi tar och fortsätter här. Kolla. Nu hoppar jag över massa här bara för att jag... Han har massa bilder. Jag har gjort lite screenshots när han förklarar då. Ni kan gå in på honom. Där heter han Marvin Turian Richard. Ska se här om jag kan få fram... Vad fan är det någonstans? Där. Ni ser datan är också seg. Det är inte bara min internet. Men de har verkligen... Jo då, här är en intressant snubbe som jag följer som är, ja, han downloadar mycket information, men han påstår att vår DNA håller på att ändras och det är därför
the DNA and the RNA changes cellular level. Så att vi håller på att vända, därför vi har ont i kroppen och vi kan känna att vi är liksom, men det är en förändring som håller på att hända in the spirit as well as the body. Så var öppna för det. Ni kan pausa där och läsa. För vi håller på att muteras. Någonting håller på att hända med våran kropp och våran andlighet framförallt. Det är många som har börjat tveka och liksom ställa frågan, vad är det jag håller på med? Vad är det för liv jag lever och så vidare? Det är för att vi är menade för att leva den här upplevelsen. Inte bara samla på oss massa skit. Det här är ju bilder från den här videon som jag visar då. The power plant. I mars. Ska vi säga Musk. Han har ju sagt till Australien att han kan göra ett batteri till dem på 100 dagar. Som skulle då hjälpa dem med hela det här problemet som de har. Med energitillförsel och ja, elektricitet. Här kan ni pausa och läsa vad han säger att han ska göra. Men hans company ska då bygga en med litium. Kom igen. Kan han inte göra det med ren energi? Musk, if you're listening to this, why not do it with free energy? Fuck the litium, man. Come on, bro. You don't need lithium. This is poison. Okej, okay. Och litium måste de ju dra ut från bergen. Det är det de gör i Afghanistan. Det är det kineserna gör i Afghanistan. Det är det ryssarna gör. Det är det amerikanerna gör. De håller på att dra ut alla mineraler också. Men alla kristaller och allting som de hittar som är värdefullt i Himalaya-bergen. Och nedanför i Afghanistan och på andra sidan vid Kina och Nepal. Och. Så att det är litiumet används till våra cellphones. Och det är väldigt skadligt för oss. Det är extremt skadligt. Liksom, här har vi honom då, att han har pratat i flera liksom, reportageartiklar. Där har vi en bild på honom. Han ser ju ut som en liten utomjording, jag måste ju säga det. Alltså. Han har en liten så här, utomjordisk aura. Ja, precis. Någonting är det. Vi får se vad det där leder till. Ska vi se här. Här har vi lite info om honom. Pausa and read it. Så, 100 days guarantee. Där har vi då Tesla. Logon. Jag såg en Tesla-bil parkerad där utanför för någon dag sedan. Det är kul att se att folk köper dem. Ska vi se här. Vi tar och fortsätter. Det verkar fortsätta här reportaget. Ni får pausa och läsa. Men det är deras på grund av mycket blackouts som föresegår tydligen. Just det, det här var bra. A comfort zone is a beautiful place but nothing ever grows there. Mycket bra. Mycket, mycket bra. Wow. Värt att tänka på. Ska vi se här, det var samma där. Det här har hänt ju ute på Gotland. I kryssningskajen ute på Visby. Och här kan man se då, 4 på morgonen är ett sken på motsatta sidan till solen. Fortsätter skenet tills när solen går upp. Ni ser att solen lämnar skugga. Så, det är fortfarande planet. Det här är planeter då. Ser ni att det här är ett eget ljus? Det här är ett eget ljus. Det är inte solen. Okej. Okay. Så det här är ett eget ljus och solen går upp på motsatta sida. Och den kommer till den sidan. Ser ni det? 18. Då är den på den sidan här uppe någonstans. Så det här är inte solen, mina damer och herrar. Och den går ner här borta. Right? Ser ni det? Så då kan vi se att det finns ett stort... Det är flera objekt. Det är 2-3 stycken objekt här. Så jag kan kolla om jag kan zooma in just där. Okej. Okay. Jag ser lite bättre nu. Jag ser det här röda. Det är ju Saturn som ligger säkert i bakgrunden eller långt ner. Och inte får, det här är Napicity då, den gröna planeten. Och det här är säkert den andra solen. Skulle inte förvåna mig om det var the binary sun. Okej, okay, men kolla nu här. Ni ser ju själva. Nu går det här ljuset ner. När solen går upp så går det andra ljuset ner. Okej. Okay.
Och sen är det bara gröna planeten kvar, Napicity. Och här är den inte kvar längre, men den lila planeten som är precis ovanför. Vi kollar det utan här uppe också. Den är här hela vägen, ser ni det? Det är inte bara himmel här, för ni kan kolla här att det blir en annan färg. Det gröna går ut. Och sen har vi solen. Som fortsätter. Det är som att den dimper upp och ner bara. Den bara plupp plupp. Men här blir en annan färg. Det här är en helt annan färg. Och det kan vara det gröna blandas med det där. Absolut. Här blir det grönt som att den dimper ner. Och sen går upp och ner igen. Och det skapar ju hela det här konstiga ljuset. Också. Och solnedgången. Mycket intressant att se så där. Mm. Så vi fortsätter. Det här var en artikel som kom ut för ett tag sedan. Det var de första svenskarna som då intog regionen. Och ja, jag har alltid vetat att samerna var ju de första såklart. Men att de var så här mörka, det kan man se på vissa kvinnor uppe i Norrland. Att de är extremt mörka fortfarande. Men man, ja, jag tycker att han ser ut som kompisar till mig som extremt ljusa. Men som ser ut så här, liksom lite skalliga, extremt blåögda. Men ibland har de liksom lite grövre, liksom, inte det här fyrkantiga utan mer som det här, lite mer liksom grövre läppar och som man kan se här. Så jag har ju fem stycken som är som liknar här. Ja, vilket är intressant. Vi kan ta och kolla på den artikeln. Ska vi se här. Första, ja, ni kan ju läsa, pausa. De var tydligen mörkhyade och blåögda. Och det var samlare som kom in söderut efter istidens slut då, för drygt 10 000 år sedan. Ja. Det här är såklart en blandning. Det fanns ju säkert människor som överlevde istiden. Okej. Okay? Och att de kom tillbaka kanske. För det här behöver inte vara slutgiltiga. Men det är intressant att det har varit en sån blandning såklart. Ni kan läsa där. Så kommer en liten till del på artikeln. Där ja. Hur de visar hur samlarna kom in och andra östjägare och samlare kom in. När allt det här då börjar smälta. Ja. Tar och fortsätter. Det har varit mycket, mycket den här veckan. Mycket info. Mycket info, mycket nedladdning. Det har varit en sån synkronicitet hela veckan med allting. Det har varit helt otroligt. Jag är väldigt tacksam. Över den informationen och de möten och det man får uppleva. Jag är tacksam. Ni ska vara det också. Och ni ska också veta att jag gör den här kanalen. Egentligen för ett syfte att informera till alla er. Som kanske inte får tag i den här informationen vanligtvis. Men också för att det är lite min mission. Oavsett om jag har 50 träffar liksom. Men ni. Och det har de sagt till mig nu. För den nedladdning jag får. Att jag måste säga till er att ni ska dela. Om ni kan liksom. Det har jag aldrig sagt förut. Ni vet ju att jag. Men tydligen så är det så att dela det här. För om jag kan dela det här till 50 personer som delar det här. Så betyder det att de kan dela det här. Så att alla kan. Får ta del av den här informationen. Ska vi se. Vi tar och fortsätter. Innan vi fastnar. För det blir ett långt program annars. Vi tar och pausar där. Så kan ni läsa lite vad Atlas-projektet betyder. Just det. Jag heter han. Marcus Biro. Skrev på Nyhet 24. Att han är själv varit alkoholiserad. Eller haft problem med alkoholismen. Så han, ja, han kan tänka sig att. Cannabis på recept, ja, ni kan läsa vad han tycker. Men ja, ni har ju sett att jag har delat att i Uruguay har man då för en vecka sedan redan börjat sälja på apoteken. Och det är många länder som börjar ta efter den här liksom, rörelsen och det som händer. Ni måste också veta att stora GMO-företag är bakom det här. Så Bayern och Monsanto är väldigt intresserade. Monsanto har redan amerikanska marknaden och Sydamerika snart. Och Bayern kommer ta hela Europa, europeiska marknaden. Det som då sen återstår, det är ju såklart Asien. Men där har det varit till och med dödsstraff i vissa länder så att det kan ta mer tid.
Men när de gör GMO, när de gör GMO cannabis, så vet vi inte vad det kommer leda till. Men vi har ju sett då vad HEK exempelvis leder till. Så att ja, det kan bli intressant att se vad det leder till. Så här ser vi en bild då från Todd Jones, som har liksom fått med det här som vi pratade om. Och det är lite, om vi ska tänka på den här Merkaba nu, som vi såg. Så vi ser att det där är the message, för då så har vi knutit fram, vi har gjort en connection tidigare här. Så vi kollar på the Merkaba uppifrån. Så är det faktiskt, om vi tänker då, ska vi se här. Vi gör en connection bara snabbt. Det tar dela med sig här. Så kan vi göra, va? Sådär. Ja, först och främst det här. Absolut. Sen är det att det blir så. Men sen också det här, att det är mörkt och ljust. Liksom. Mörkt och ljust, mörkt och ljust. Så att jag gör den connection. Vi får se vad som händer med det. Vi tar och kollar vad som händer den 22 juli. Fram till idag då. Den 18 juli så var den där crop circle som kom upp såklart. Vi har fått till en annan. Vi får se om den här var. Ja, det är den. Och den har vi redan visat. Den är jättefin. Albert James har fått på upp den här bilden. Pyramiden kallar jag den. Jag bara bang. Kolla på det där. Det är bara för mycket. Och det är det såklart. Det är det såklart. Förstår ni nu? Låt de här vara kvar, för det här är liksom, kolla, det är solnedgången här och sen, vad är det här? Det är ett pyramid liksom. I molnen. Alltså det mest spektakulära har inte kommit än. För det här är liksom, och ni måste också förstå att de här bilderna är från folk som jag har kontakt med. Som skickar de här bilderna, som delar dem på våra grupper. Här har vi det igen. Förstår ni? Att det håller på att dela sig ljuset, håller på att dela sig i himlen. CIA Director. Father Mucker gick ut och sa det här, ni måste bara lyssna. Another example is the array of technologies, often referred to collectively as geoengineering, that potentially could help reverse the warming effects of global climate change. One that has gained my personal attention is stratospheric aerosol injection, or SAI, a method of seeding the stratosphere with particles that can help reflect the sun's heat in much the same way that volcanic eruptions do. An SAI program could limit global temperature increases, reducing some risks associated with higher temperatures and providing the world economy additional time to transition from fossil fuels. This process is also relatively inexpensive. The National Research Council estimates that a fully deployed SAI program would cost about $10 billion yearly. As promising as it may be, moving forward on SAI would also raise a number of challenges for our government and for the international community. On the technical side, greenhouse gas emission reductions would still have to accompany SAI to address other climate change effects, such as ocean acidification, because SAI alone would not remove greenhouse gases from the atmosphere. On the geopolitical side, the technology's potential to alter weather patterns and benefit certain regions of the world at the expense of other regions could trigger sharp opposition by some nations. Others might seize on SAI's benefits and back away from their commitment to carbon dioxide reductions. And as with other breakthrough technologies, global norms and standards are lacking to guide the deployment and implementation of SAI. Ja, de sugarcoatade som vanligt. De sätter massa fina uttryck runt det. Men det de gör är att de håller på att förgifta oss. För att kunna kontrollera oss, för att mörda oss, ta de stora massorna, döma ner dem, kontrollera dem, få oss att äta de här GMO så att vi får deformationer och blir sjuka, blir skuldsatta. Så att de kan få sina feta bonusar såklart. Leva loppan ett tag tills de själva blir blåsta såklart, för de är också marionetter. Men det som håller på att komma här nu, det är så stort. Så att de försöker ju dölja det som det bara går. Här har vi en bild då från Gemtops. En bearbetad bild såklart. Här är från Japan. Det här var intressant. Titta på det här nu. För så här snabbt går det, mina goda vänner. En skog då.
som faller. Ni ser hur snabbt det går. Och om vi ska gå tillbaka i tiden när vi har sagt att kan ha skett så snabbt de här förändringarna och se och så. Ni ser själva hur snabbt det går och det som håller på att hända just nu framför våra egna ögon. Om vi väljer att se det eller om vi väljer att titta på alla serier som kommer. Här har vi då flera objekt i molnen. Liz Brown. Lizzy, you're a peach. Ni ser ju. Folk som håller på med mycket meditation och diksha-folket så ser de the orb. Låter inte fulas. Det här är från Marvin då. Tori and Richard. Vilket det här är spektakulärt. Där har han filmat själv. Med sin telefon. Det här sker ovanför hans skalle. Det är han som har kontakt då med Elohim. The messenger. Varsågoda. Behold. Ni ser att en live feed, jag har försökt att få den. Jag tog den igen och försökte få den. Ni har ju problem med min data, men ni kan kolla här igen. Vad är det där? Är det en ängel? Han säger att det är ärkeängel. Uriel tror jag han sa att det var. Kolla. Wow! What the... Kolla! Där håller han liksom på... Ja... Han liksom saktar ner farten där på något vis. Och gör sig redo för att landa. Kolla, det här är inte... Ni måste veta att det här har han skickat till mig personligen. Han har lagt det här själv på sin sida. Han har spelat in det här själv. Med sin telefon. I Trinidad Tobago. Han är the messenger of Elohim. Som berättar. Och han är, om ni lyssnar på honom så är han ju också extrem. Har en extrem disciplin om man får säga så. Så att, och han förkastar ju mycket av det vanliga religiösa. Som alla, ja många är vana vid. Om man får säga så. Men här kan ni se tydligt hur den här ängen då. Gör sig redo för att landa. På någonting bakom de här mörka molnen. För det är också det vi har pratat om tidigare. De där molnen. Wow. Wow. Ricard Ogandos. Thanks dude. This is from you. Här har vi då det som vi pratade om. Får se om vi kan få till det här. Där har vi det. Han försöker få tag i The Phoenix där, men hans telefon håller på att blöra ut. Han påstår att det där är The Phoenix. Men ni kan se att himlen är ju också så här som vi pratade om. Att det strålar här och det strålar där. Och det kan vara mörkt emellan. Som den japanska, så gamla japanska flaggan. Sam Hofmans har delat med sig det här. Så att vi ska se ungefär det här trycket som har varit. Och som har hänt då. De här sun flares, CMEs. Som har träffat vår jord. Och sen har vi det magnetosfär tror jag det heter. Som då har blivit väldigt svagt. Och nu är helt liksom, det verkar som att det är helt, ja, öppet. Och vi tar emot extremt mycket tryck. Jag har känt av det. Jag har liksom hela veckan bara sovit som en... Jag vet inte, jag har gått och lagt mig jättetidigt och sovit ut verkligen. Så jag har känt av det här. Mina barn har varit likadana. De är helt supertrötta. Jag har sett människor irriterade och trötta. Allmänt. Fast det inte har varit en bra sommar. En väninna till mig har varit på kos. Och hon upplevde då jordskalvet som var. Det träffades ute på... Jordbävning var det på Kos och i Turkiet. Tack Vivica, vad bra att du mår bra. Jag ska skicka det här till dig. Det är mycket jordbävningar nu. I Mexiko har man hittat petroglyphs. Alltså man har
ritat eller ska vi säga tagit bort del utav berget för att göra olika målningar. På 90-talet så var Javier och Galvan, de var där och fixade och trixade, men nu verkar det som att det har kommit upp lite mer information om dem. Så här är det då. Ska hela ritningen då se ut som. Och vi ser ju spiralen om och om igen. Och allt det här som är. Det är mycket intressant det här. Är det någon som kan tyda det här? Såklart. Är det en Rodrigo? Som heter exakt som jag. Men inte i efternamn. Men det är intressant att man är så nyfiken. Och heter Rodrigo. Och sen här 2012 och 4 så har de varit inne mer och kollat och studerat mer såklart. Mycket intressant det som håller på att hända. Det är mycket här i världen som vi håller på att få reda på. Som de har gömt för oss, undan gömt. Och saker som börjar komma fram mer och mer. I England så har det varit en fest med lightning. Och här kan man tydligt se att normalt det går rakt ner och upp. Ser ni det? Att det går, det kan starta i mitten här. Det är alltså objekt som är jättestora som är så nära oss att de gör en reaktion. Så att det är inte det här vanliga. Det vi brukar se att det bara pju, utan ni kan se själva här att de går åt sidan. Att de slutar på någon annanstans. Ser ni det? Att de går inte ner och slår ner på jorden. Så att det kan vara flera objekt som är nära varandra. Som håller på liksom. Kolla här. Man kan till och med se att det är liksom ljust här, ljust där. Extremt mörkt här. Ser ni? Att det träffar de här. Det här är ett objekt här. Den träffar den ytan. Pang. Ser ni? Helt mörkt. Den splittar upp. Någonting startar därifrån. Kolla. Skjuter iväg därifrån också. Där har vi det igen. Samma. En loop. Ja. Lightnings in Southern England. Det här måste ni bara se. Det är så jäkla fascinerande. In the age. Kolla på det här bara. Thailand. Så här snabbt går det liksom. Ormen är hungrig. Öppnar sin käft. Och drar i sig. Ja, som verkar vara en kalv eller en antilop eller någonting. Det går så snabbt. Det fanns ju en man som lät sig ätas upp av en orm och sen skar sig ur magen, tror jag det var. Theresa Conwell har fått med det här. Kan det vara The Donut Planet? På sitt teleskop. Thank you, Theresa. And most recently from Theresa. Boom! What do you say? Vi kan se ett stort objekt här. Ett annat här. Solen. Ett annat där. Massa andra här. Alltså det är bara för mycket där. Kolla här också. Ser ni att de är runda? Om det här är lens flare. Så är det här en lens flare i sånt fall. In the lens flare ser man ju allt informationen. Någonting täcker för rejält. Men ljuset hinner träffa också två andra objekt. Det här är säkert månar. Vad är det här för något? Det är bara för mycket. Theresa, this is too much. Wow. So near. Okej, okay. Thomas Jennings. My man. Good work. Här kan vi se tydligt då. Att solen har gått ner på tre... Efter den 14, den 15 och den 16 har han följt hur solen går ner.
Och ni kan se att den byter plats här nu. Kolla nu. Det här är inte normalt. Solen har faktiskt flyttat på sig. Det kan man se här i Sverige också. Att den inte går ner där den brukar gå ner. Det här är då den 14, 15 och 16 juli. Kolla in här. Vi kan också tydligt se att det finns objekt här bakom som pinchar solen. Ser ni det här? Jättestora objekt. Kolla. Det är klart de är i rörelse. Kolla här, vad är det här? Solen, vart är den? Den är inte ens uppe här igen. Här ligger den här nere fortfarande. Där kommer upp någonting som inte är solen. Vad är det där? Samma sak där. Det här röda, när solen ska vara här. Vad är det? Är det en del av det som går runt här såklart? Kan det vara? West? North? Kolla här, solen. Jag går in i detalj liksom. Han har gjort ett sånt bra arbete. Thomas, you've done a very good job. Kolla. Wow. What do you say? Kolla. Damn. What do you say? Ah? Debunk that. Thank you, Thomas. Okej, okay. Och det var tydligen allt. Nej då, en till. Två till. I Turkiet har de fått uppleva det här. Kan det vara partiklar? Kan det vara liksom som farkoster med varelser i som håller på att dimpa ner på jorden? För det ser inte ut som att de, ska jag säga, de är ju motoriserade, men de känns mer som att de skickas ner som podcast eller jag vet inte vad jag ska kalla dem liksom. Ser ni det? Det ser ut som att det är bara för mycket. Det ser inte ut som att det är bara vanliga ufon, utan mer som att som bubblor, om ni förstår vad jag menar, men som då kanske har varelser här i. Jag vet inte, jag spekulerar bara. Det är vad jag tror. Vi avslutar med Crop Circles som var utanför. Vad var det någonstans? West Sussex. Sussex. Och här har vi någonting mycket, mycket intressant. Det är då häromdagen. Vad kommer det här leda till? Jätteintressant. Jätteintressant. Jag vill ta ett tillfälle i akt. Och vad ska jag säga? Aha. Ta och tacka alla er. Som går in på sajten eller på sidan på YouTube här. Och det finns mycket information. Ni kan gå tillbaka i tiden och kolla. Jag har på nu ett år och en månad. Så att jag vill fira det med att visa er vad ni missar på kanalen. Gå in och titta, för det är mycket information som också, ni kommer också märka att min utveckling har ju också, den är också liksom inspelad, om man får säga så. Man märker på varje podd, i alla fall om jag tittar tillbaka själv, att jag, inte bara jag lär mig saker, utan att man förstår mer det man såg från början men inte visste vad det var. Som ni kanske känner just nu. Så man måste börja sätta alla grejer på sin plats. Men här kan ni se att jag har en kanal. Som är flitig. Det är över 100 program. Det finns allt möjligt. Gå in här och titta. Det finns lite musik också. Jag har liksom lite info. När det var tsunami här nyligen också. I Japan igen. Det finns lite under valet där med Trump och Hillary. Det finns mycket om Anunnaki såklart. Och mycket om vulkaner. Och min musik. Lite mycket information om North Dakota. Ser ni här? Redan där kom den här upp. Liksom det är för ett år sedan. Då hade vi redan såna här bilder.
Du jämförde dem med Japan här och vinna i biro-grejerna. Det är mycket information, så gå gärna tillbaka och titta. Så, och där, för ett år sedan och en månad, jag ska se om det gjorde någonting. Jo då, här hade vi lite Nibiru-snack för ett år sedan. Och vi tar och avslutar där. Jag säger tack så mycket och kärlek och respekt.